Selarik, rätt före McBain, Udacek. Rivik, bra spelare, vilket bra spelsvaken. Det här är det finaste målet, tycker jag, så här långt i denna VM-grupp. En lång passning rakt över till Rivik som, ja vad gör han? Han väntar inte, han håller inte i pucken, han drar den direkt till sin kompis som han vet dyker upp på bortre stolpen.